Tjena, jag är vuxen mannen, flockar 2023. Jag min egna årets DVD-filmer kanal. Yes, jo, det började säga andra om YouTube och så. Ja, den här poängen ni kan göra är att allt vill kan göra med kanalen. Just det, och prenumerera och mycket prenumerater eller så. Och jag till stannar inte eller så. Det måste ni kan göra. Fortsätter igen. Mycket mer också. Ja. Och ett till, skriva på mycket kommentera också. Du kommenterar studion, använder kysta och snälla och så. Mm. Och ge till studioappen också. Mm. Nu blir det ska jag köra en sista låt. Nu innan jag åker till Sundberg för imorgon på torsdag. Just det. Mm. Det är bara så. Det är bara den här sista låten. Sen kommer jag lite paus. Jag kommer sen. Ja. Då kommer jag vlogga sen oss i Sundberg sen. Ja. Det är jättebra för mig. Ja. Låten heter Crucified med av min bästa favoritartist Bella och Filippa. Just det. Det tycker jag. Där på bilden det är Melodifestivalen 2018. Med gamla året som jag gillar förut. Ja. Mm. Och ett till. Vi ses i nästa video till på torsdags vlogg istället. Och ett till på fredag också. Ja. Det är bra. Så kommer jag att köra låt med igen. Nu ska jag dansa lite om på YouTube-kanal dansen. Just det. Ja, jag ska inte sitta på soffan. Nej, jag ska bara stå lite sen. Ja, det är bra. Nu ska jag dricka vatten här nu. Nu kör vi om sista sida 4 med här låten nu. Nu kör vi. I'm falling off my feet again, you better catch me now. Crucified, baptized in your sweet blue eyes. Crucified, baptized in your sweet blue eyes. Oh, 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 oh. I'm falling into sanity, please tell me I'm alright. Let me find my darken. Tell me now, tell me loud, tell me not to cry. Cry my tears in sanity. I'm falling for religion tonight.
crucified, crucified, crucified. Baptized in your sanctuary, crucified, crucified. Baptized in your sanctuary. I'm crucified, yeah, I'm crucified, baptized in your sweet blue eyes. Crucified, yeah, I'm crucified, baptized in your sweet blue eyes. Crucified, baptized in your sweet blue eyes. Crucified.